Hej, jag heter Terje Andersson och är projektledare på RISE. Där jobbar jag med att coacha företag i omställningen till ökad hållbarhet. Idag tänkte jag att vi skulle prata om kommunikation och då hållbarhetskommunikation specifikt. Många företag jag träffar gör jättemånga bra saker, men de vet inte riktigt hur ska vi kommunicera det. Hur ska vi se till att vi bygger vårt varumärke utifrån de hållbarhetsåtgärderna som vi gör och planerar att göra. Till vår hjälp den här gången så har vi Johanna. Johanna, vill du vara snäll och presentera dig? Jag heter ju Johanna Hallin. Jobbar på RISE som senior projektledare på enheten samhällstransformation. Jag har min bakgrund inom affärsutveckling, drivet av kommunikation och hållbarhet. Johanna, vad är viktigt att tänka på när man kommunicerar hållbarhet och miljöpåståenden? Alltså det finns ju vissa grundregler, vissa lagregler som är bra att ha med sig i bakhuvudet. På den översta nivån så handlar det om marknadsföringslagen som reglerar hur man får marknadsföra allmänhet. Den behöver man inte vara så rädd för det handlar i botten om god affärssed. Alltså att känner man att men det här kan jag stå för som min affär så är det oftast helt lugnt att kommunicera det. Och det som gör det här viktigt det är ju att när det kommer nya områden som blir viktiga att prata om så kan det vara lite otydligt. Så då gäller det att tänka till lite extra. Är det här bara liksom någonting som man kan säga är ett generellt begrepp eller är det någonting specifikt som vi måste ha byggt underifrån för att kunna använda. Den andra och kanske den som är klurigast just nu, det är många som famlar på det här området. Det handlar om kapitel D i ICC:s regler om miljöpåståenden. Och den säger väldigt tydligt att om man ska göra ett miljöpåstående i sin reklam eller sin marknadsföring eller i sin kommunikation så måste det vara underbyggt. Johanna, jag träffar ofta företag som gör de här bra sakerna men de kommunicerar inte. Och det finns en rädsla för att kommunicera hållbarhetspåstående, miljöpåstående. Vad tänker du kring det? Jag upplever att det har skett en väldigt stor förflyttning när det gäller hållbarhetskommunikation och riskbedömning. Alltså att det finns inte... Vi har nu kommit till en punkt när vi vet att hållbarhetsfältet innehåller så många olika dimensioner att det är helt omöjligt att göra rätt på alla hela tiden. Så vi måste tillåta lärande. Den andra delen i det här som man då kan hålla sig i som enskild företagare, vårt bidrag som vi gör från företaget. Ta utgångspunkt från det och också tänka på vad är målet? Vad bryr vi oss om? Då kan man hitta en större öppenhet och liksom ett utrymme där risken inte känns lika stor. Johanna, när vi träffar företag som då har gjort de här sakerna men inte kommunicerat dem så brukar vi prata om det viktigt att identifiera det som man redan har gjort. Men det räcker inte att identifiera det utan man måste ju också på något sätt paketera och kommunicera det här. Hur tänker du kring det? Att paketera de här, det handlar ju om att byta ut begripliga delar. Och här tycker jag man kan tänka dels om så här, vad är intressant i den här tiden? Så här, vad är intressant just nu? Och att i den här identifieringsfasen så är det väldigt positivt att vara utsträckt i sitt eget system. Alltså se flera olika dimensioner och verkligen ha öppna ögon för nya perspektiv hela tiden. Men sen när man då ska gå mot att kommunicera, men då kan det vara ganska lämpligt att plocka ut en del i taget. När det kommer till att också sen kommunicera så är mitt tips är att tänka uthållighet framför Big Bang när det gäller de här frågorna. Alltså att verkligen tänka till hur kan vi prata om de här dimensionerna med våra kunder och med andra intressenter i flera olika kanaler. Och också tänka att de här frågorna eller hållbarhetsfrågorna, ja men det är ofta sånt som tål att upprepas. Ge kunderna eller ge intressenterna en chans att möta det perspektivet av ens företag på flera olika sätt över tid. För att det
Ja, men mycket oftare handlar det om att bygga trovärdighet än att bygga sensationskraft. Många företag jobbar ju också med att reparera saker och ting. Man erbjuder reservdelar och man gör det utifrån ett kundserviceperspektiv. Man tycker det är en service till kunden. Det är ju ett sätt att livstidsförlänga de här produkterna. Och det är precis det som den cirkulära ekonomin handlar om. Och det här behöver man också kunna kommunicera. För det är hållbart. Och en annan väldigt viktig del i det här är ju säljarna. Det är säljarna som möter kunden och det är säljarna som kan fånga upp de här olika behoven som kunden kan ha. Men de måste också känna sig trygga i att prata hållbarhet och sälja på hållbarhet. Hur tänker du kring de delarna, Johanna? Handlar ju ofta om förmågan att verkligen så lyssna in på kundens. Det är ju extremt viktigt när man också ska lära sig mer om vilka hållbarhetsvärden är egentligen som är relevanta för kunderna. Säljarna behöver egentligen inte lägga på ett liksom, ytterligare en skill, utan det är att i sin liksom, kärnförmåga liksom bredda perspektiven lite, börja ha dialoger med inom verksamheten. För att sen också kunna skjuta ut de värden som man faktiskt bär idag och utveckla de värden som kunderna vill se framåt. Det finns ytterligare ett viktigt perspektiv i hållbarhetskommunikationen. Och det är ju den hur man uppfattas av potentiella medarbetare vid rekryteringsbehov. Hur tänker du där? Hur ska man bygga en bild så man blir en attraktiv arbetsgivare? Jo, att i arbetsgivarperspektivet har ju framkommit som superviktigt när det gäller hållbarhetskommunikation. Ankaret i hållbarhetskommunikation i relation till både rekrytering och intern kommunikation är trovärdighet. Alltså trovärdighet i att man faktiskt har en, som arbetsgivare har en idé om hur ens verksamhet relaterar till världen. Och den andra delen som bygger den här trovärdigheten, det är ju också förmågan att lära sig saker över tid. Ja, men de redan anställda då? Jo, men i relation till hållbarhetskommunikation till anställda så är liksom uthållighet och trovärdighet två superviktiga dimensioner. Och den tredje viktiga dimensionen, det är den här kopplingen till världen igen. Alltså att vi kan jobba med förbättringsprocesser inom ramen, liksom inom våra fyra väggar och bli superbra på dem. Men att vill man få det riktiga lyftet så behöver man också ha en pågående dialog om så här, men hur i relation till vår plats i världen, varför gör vi det här? Våra kvantifierade mål och förbättringsprocesser, de är inte till bara för att vi ska checka av dem. Kopplingen mellan den systemet och relationen och ens varför till det som är de faktiska uppgifterna man gör. De liksom mätbara processerna, förbättringsarbetet. Det är den som man som arbetsgivare måste hålla levande och aktiv. Så har vi det här med varumärket. Det finns ju många exempel på företag som har försökt att bygga ett varumärke utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Kan man göra det och vill vi det? Är det en bra idé? Vad tycker du? Det kan man definitivt. Änglamark är ju ett sådant exempel som ju hänger ihop med att man i den tiden när man byggde varumärket satsade på de miljömärkningar som fanns i den tiden. I en tid när det inte gjordes av konkurrenterna så kunde man liksom bygga den här i grunden. Alltså en varumärkesprofilering som det hållbara valet. Tack Johanna. Ja, idag har vi då pratat om hur viktigt det är att kommunicera det hållbarhetsarbetet som man faktiskt gör på företagen. Det är viktigt för att bygga sitt varumärke. Det är viktigt för att vara en attraktiv arbetsgivare. Och det är viktigt för affären helt enkelt. Så stort lycka till med ert kommunikationsarbete inom hållbarhetsområdet och tack för mig.